Hej alla! Jag har en väldigt tråkig sak att meddela er idag. Det är nämligen så att jag har blivit bannad från TikTok. Jag tror att det är allvar nu den här gången. Jag har blivit blockerad. Jag vet inte alls. Alltså jag har överklagat, men jag tror faktiskt inte att jag får tillbaka mitt konto den här gången. Jag kan också även tala om för er och nå ut till er detta offentliga meddelande är att jag har inte brutit mot några communityregler. Det är inte en enda video som anmäler, utan bara mitt konto bara försvann så. Så jag vill även säga att det är väldigt många antagligen som när ni är friska liksom bett folk gå in och massanmäla mig. Så det är hatet som flödar, det är hatet som vann tyvärr över mig. Alla ni, jag vill bara tacka er så mycket för er tid, för min tid här på TikTok. Ett stort tack till alla som har skickat gåvor, till alla som har skickat rosor, till alla som har skrivit fina hjärtan, till alla som har skickat kärlek, till alla som har supportat mig under den här tiden. Ett stort tack för den här tiden på TikTok. Vi är aldrig ensamma, vi är aldrig bortglömda, ni är aldrig bortglömda. Jag kommer alltid komma ihåg er. Detta var en riktigt rolig resa. Upp till 30 000 följare fick jag idag. Nästan 30 000. Jag fick komma upp till. Det bara fattades bara 300 följare, så 30 000 följare. Det var fantastiskt. Vill ni så får ni absolut så självklart följa min resa fortfarande från botten upp till toppen på YouTube. För jag har inte brutit mot några communityregler. Jag har inte lagt upp en enda video där jag sagt någonting sånt, utan det är alla andra som har delat mina uttalanden. Så där det är lugnt. Där liksom har jag inte ens en enda strike. Så där kan vi fortsätta. Följ mig på Emily Bummi på YouTube eller Emily.Bummi på Instagram. Så ses vi där, och jag kommer även gå live från och med nu på Instagram. Och tänkte även att vi kör live på YouTube också. Vi kommer börja med massa grejer där på YouTube. Det kommer bli sjukt kul alltså. Så vi kör på YouTube som jag gjorde. Jag körde från början. En är så här är att jag har tre TikTok-konton, men jag kommer inte vara aktiv på dem alls. Med tanke på att folk kan bara mejla TikTok Nordic och få ner dem också. Så jag är faktiskt upp. Jag skiter i det. Jag låter hatarna vinna faktiskt. För att jag pallar inte liksom bli nedplockad. Varenda, jag har haft sex konton nu liksom. Jag har haft över 100 000 följare, precis som den är frisk. Men ni väljer att anmäla mig hela tiden. Så att ja, då väljer jag en säker plattform. YouTube. Vi ses där. Och följ gärna mig på Instagram. Heter Emily.Bumbi. Ni är aldrig ensamma. Kom inte ihåg. Glöm inte bort det. Och tack så mycket. Det finns bara en. Det finns bara en Bumbi. Tack så jättemycket för all tid på TikTok. Ta hand om er. Och tusen tack. Okej. Nu fick ni alla som ni ville. När ni är frisk. Vad tror du är problemet? Och lokal. Men nu tycker jag att nu ska ni hålla er jävla käft. Håll käften och nämn inte mitt privata namn någon mer gång. Nu kan ni fick ni precis som ni ville, så håll käften. Inte ett skitsnack om mig till. Nu kan ni vara positiva i klubben här på TikTok. Ni kan ha så kul utan mig. Alla mina lives. Vad ska ni nu göra när ni inte kan ha något drama för er? Jag bara ligger och slappna av och bara låta dramat var borta i mitt liv äntligen. Slippa er fjantiga människor alltså. Fy fan vad skönt. Leverantörskompaniet.